Programmet presenteras av Åbro och GT Expressen. Ja, Stefan Slakovic, hur är känslan inför matchen imorgon? Men det känns ganska bra. Det var länge sedan vi spelade match och vi har kunnat träna på ganska ordentligt den här veckan och det tycker jag känns bra. Jag har infunnit en aggressivitet och lite ilska på träningen och det är gött. Det behöver vi. Syrianska hemma på Gamla Ullevi, tänker jag på förra året. Fina minnen har du där, va? Ja, absolut. Herregud. Fick hoppa in och gjorde 3 mål på ganska kort tid. Så att, men jag leder gärna med 3-0 i paus den här gången. Härligt. Är det några speciella fokusområden när ni tänker på er själva här imorgon för att lyckas och ta 3 poäng? Jag tror att vi ska koncentrera oss på en inställning och energin och arbetsviljan. För att kvaliteterna finns där och det har gjort nästan varje match. Så att det är det andra vi måste snäppa upp lite. Koncentrationen i försvarsarbetet. Ja, och som jag sa, viljan och liksom den här riktiga arbetsmoralen måste vara imorgon. Och ni pratar någonting om spelet i de bägge straffområdena? Nej, men det ingår ju lite i det jag sa, det här att vi är koncentrerade i 90-95 minuter. Det måste vi vara. Och precis som du säger, det är ofta i straffområdet matcherna avgörs. Så att där måste vi vara påkopplade, för allt det andra det har vi, tycker jag. Lycka till imorgon. Tack för det. Ja, Micke Storre, ni har tränat en vecka sedan matchen senast. Hur har veckan varit? Nej, men tillät oss själva att vara destruktiva och besvikna och frustrerade dagen efter. Efter matchen i Gävle och sen efter det så har vi tränat riktigt bra faktiskt, tycker jag. En oerhört bra fokusering, bra fart, en beslutsamhet som jag tycker har varit imponerande bra den här veckan faktiskt. Så att, nu handlar det om att stå med bröstet fram och verkligen köra. Så att det blir en utmaning imorgon på alla sätt och det, jag kommer stå där fram och hoppas att spelarna följer. Härligt. Jag tänker på, för dig som tränare, dig och Magnus, nu är det mycket ni får jobba med mentala med spelarna också. Ja, men det handlar ju om att, som jag säger, det handlar om att först och främst att man måste tillåta sig själv att vara besviken och frustrerad. Och, sen när man väl har varit det, då handlar det bara om att mobilisera ny kraft och som tar nya tag. Och hur jobbet än är och hur svårt det än är så tillhör det vårt jobb och nu handlar det om att att inte vara sårad utan vi står inför en jävla utmaning och det är en väldigt spetsig match på alla plan så att, och den är imorgon klockan 19. Syrianska imorgon, jag tänker, ja, vad får vi se imorgon? Ja, vi får ju se ett lag som säkert kommer att backa in och de har ju ett omställningsspel som är bra och har en hel del individuellt bra skickliga spelare så att där får vi vara extremt noggranna. Men det är som alla lag vi möter, de har starka och svaga sidor och om man ska vara riktigt ärlig så fokuset i den här matchen mot Syrianska imorgon handlar väldigt mycket om att vara mentalt starka, se till att göra grejerna tillsammans, att stå upp och göra det enkla bra så att vilka spelar mot imorgon är av underordnad betydelse. Hur laddade kommer blodet vara imorgon? Ja, men vi kommer vara ruskigt laddade. Jag tror inte att det kommer falla på det, utan det handlar om att se till att vara fokuserad i de skarpa lägena och när det händer saker och ting i matchen imorgon, då handlar det att inte bli påverkad av det, utan se till att fullfölja den idén som vi har i IFK Göteborg och hjälpas åt att göra tillsammans. Härligt, kör åt nu. Tack.